Då fortsätter vi att diskutera artificiell intelligens och säkerhet, och det gör vi under ledning av Henrik Åkerstrand. Välkommen! Från Silence. Okay. Välkommen Henrik. Tack. God eftermiddag. Kul att vara här. Kul att ni är här. Det har varit en lång dag, förstår jag. Hoppas ni är redo för lite mer information. Henrik heter jag. Jag kommer från AI-bolaget Silence. Vi tänkte prata om AIs roll i riskreducering idag. För oavsett om du tänker på AI, risk och nästa generations hot och får upp den här bilden i ditt huvud och tänker det går åt helvete med allting. Eller om du kanske har lite mer positiv bild av det, att det finns vissa applikationer som kan ha väldigt stor nytta av AI och se värdet i att utveckla den här typen av algoritmer. Så brukar det vara två stora frågeställningar som man har. Det ena är ett, vad kan AI göra för mig? Ja, inte mig då personligen, utan för er som försvarare av en organisation. Hur kan vi utnyttja AI för att ha ett bättre skydd och ta tillvara på det som AI gör bra för att hjälpa augmentera vårt team? Och det andra brukar vara, men vad gör då motståndarsidan? Hur utnyttjar de AI för att attackera oss? För om vi utnyttjar AI för att försvara oss, ja, då kommer attackerarna att utnyttja AI för att attackera oss. Det finns en del roliga saker man kan göra om man tycker sånt är kul och lite nördigt. Sådär. Man kan söka på Adversarial Attacks AI stickers. För en del av den onda sidan så att säga försöker utnyttja AI, det är att överrumpla eller överlista de algoritmer som finns där ute. Så låt oss ta självkörande bilar som ett exempel. Om du nu har algoritmer för till exempel läsa vägskyltar och se att det kommer upp en stoppskylt som den ska reagera på naturligtvis och stanna bilen. Om du då som attackerare kan plantera in visuella cues i den här för att se till att stoppskylten inte uppfattas som en stoppskylt av den här AI-modellen. Ja, då har du ett problem för AI-modellerna. Och det är lite så som attackerarna jobbar, försöker komma runt och överlista de här AI-modellerna. Så ett sätt att attackera AI-modeller i sig är det att försöka förstå hur den här modellen fungerar. Vi på Silence har ungefär 5 stycken data scientists som jobbar med just den här typen av adversarial AI. Att försöka förstå hur vår modell jobbar och svagheter i den så man kan täppa igen de hålen helt enkelt. Ett annat exempel som jag tänkte ta upp, det är från IBM Research. Där de presenterade på Black Hat ska jag säga, nu i augusti om just utnyttjandet av AI för att skapa malware. De kallar det här projektet för Deep Locker. Och det är lite av en eye chart där uppe, men det den handlar om är att hur man kan utnyttja AI för att göra det svårare för oss som försvarare att analysera vad som faktiskt händer i koden. Om du bakar in i det här fallet då, vad och vem och hur den här attacken ska ske genom ett djupt neuralt nätverk, så kan det obfuskera och göra det mycket svårare för dels en reverse engineer att förstå vad det här malwaret faktiskt gör. Och sen kan också programmera in då i det här djupa neuralt nätverket ganska avancerade, väldigt avancerade, sofistikerade metoder för att attackera en specifik organisation. Så utan att spendera för mycket tid på just det här exemplet så går det här ut på att man kan sätta en target och sätta väldigt starka paragrafer eller parametrar för exakt hur den här attacken ska gå till utan att man då avslöjar i sin kod hur man faktiskt gör den här programmeringen av sitt neurala nätverk. Så det här tror jag kommer bli ett problem för de som inte i sin tur utnyttjar AI för att försvara sig. Låt oss ta ett par exempel på en av styrkorna med AI. Och det är just att ta information från gammal data för att kunna göra en förutspåelse av framtiden baserat på den datan. Ett exempel, Alpha från företaget Cybernetics. Runt 2005 utvecklade de en modell i stridspilots syfte att eventuellt då kunna skicka ut AI-modeller upp i flygplan. När Colonel Gene Lee blev hamnade i match mot den här AI:n, och han har flugit mot AI sedan slutet av 80-talet. Men det här var första gången han kände att han blev överrumplad i luften. Där faktiskt AI:n
kunde göra prediction på vad de trodde han skulle göra och i sin tur då svara på det. Vilket var ett breakthrough för AI att kunna slå en av världens bästa stridspiloter. Tycker man ganska intressant quote. It seemed to be aware of my intentions and reacting instantly to my changes in flight and my missile deployment. It knew how to defeat the shot I was taking. Är man positivt lagd så ser man det som ett stort, en stor fördel. Kan vi utnyttja AI som försvarare så kan vi också anpassa vårt försvar för att täcka igen de luckor och de deficiencies som vi har. Ser man på den negativa sidan så kan naturligtvis attackerande förstå hur vi försvarar oss för att sedan penetrera det på ett enklare sätt. Ett annat exempel på prediktiv AI. Hur många känner till det här exemplet med AlphaGo? Ett par händer upp. Så mest känt 2016, det här är ett projekt från Googles DeepMind. När för första gången en algoritm slog en mänsklig Go-spelare, en professionell Go-spelare utan handicap ska tilläggas. Och det blev en ganska känd match här mot Lee Sedol. Den slog 4-1 då, i matcher. Ja, man ser desperationen lite grann i Lees ansiktsuttryck där när han blir slagen av en dator. Men en quote här som jag tyckte var intressant var just den här: the typical traditional classical beliefs of how to play, I've come to question them a bit. Och det här resonerar med mig hur vi faktiskt ser på IT-säkerhet, att vi har blivit invaggade i ett visst typ av sätt att försvara organisationer som nu tack vare teknologins framfart blir utmanade. Sen tyckte jag också var intressant att de senare utvecklade det här till en AlphaGo Zero där de tog bort den mänskliga faktorn att inte träna på tidigare mänskliga Go-matcher utan lät den här spela mot sig själv i ett antal iterationer och träna sig på då förstå logiken och vad som är ett bra move i Go. Så ett otroligt komplext spel. Och med den här modellen så slog den här Lee Sedol-varianten med 100-0. Så när man väl sätter de här typen av algoritmer i rullning så går det väldigt fort. Och de kan bli väldigt effektiva. Ett annat citat. There was a cut that quite shocked me because it was a move that would never happen in a human-to-human Go match. But afterwards I analyzed the move and I found that it was very good. It's one move with two or even more purposes. We call it one stone, two birds. Och någonstans här vi står i ett skifte också med IT-säkerhet där de här typen av algoritmerna plötsligt börjar få mycket mer bättre resultat än vad vi tidigare kunnat åstadkomma på väldigt lång tid. Ett tredje, lite mer affärsinriktat exempel kommer från Netflix. Ni vet, ni sitter och tittar eller vill se på en film och sen efter ett tag så ger ni upp. För ni tycker inte ni hittar den ni vill se på. I alla fall är jag så. Jag kollar igenom lite grann och tycker inte jag hittar någonting som jag vill se. Så jag gör någonting annat istället. Och Netflix har gjort en studie på det här och säger att inom 90 sekunder så bör man ha gjort sitt val, annars går man vidare. Och risken för dem är att om personen inte har gjort sitt val inom de här 90 sekunderna som de såg som average så finns det en risk att de tycker att content det som finns tillgängligt på plattformen inte är tillräckligt bra för de hittar inte det de vill se. Så de har noterat att Netflix skickar ut mycket mer mail nu om det här är rekommenderat för dig och de här serierna liknar där du har sett tidigare och så vidare. Och de gjorde en studie på det här och uppskattade att den besparing de gör genom att utnyttja prediktiv AI för att kunna ge de här förslagen till er är värt ungefär 2,7 miljoner dollar om dagen. Så ungefär 1 miljard dollar i besparingar för att folk stannar kvar på Netflix-plattformen tack vare prediktiv AI. Några andra saker som man går på en IT-säkerhetsföreläsning så är det alltid massa tal om att kostnaderna ökar och så vidare. Så det är lite av en självklar slide som man måste ha med. Men låt oss reflektera över de här siffrorna. Vi ser en ökning av cybercrime-kostnaderna. Inte bara för ransomware utan för andra typer av attacker. Och den spås ökade en artikel från CS Online i början av året. Den kommer dubbla till 2021 ska jag säga. Ransomware har ökat 15 gånger sedan 2015 till 2018 och kommer säkerligen öka även om den klassiska så att säga, den ransomware vi har sett de senaste åren sättet man tar ut sin ransomware kanske kommer att ändras men själva begreppet med cyberthreat från ett ransomware kommer säkerligen öka. Vi har en mänsklig attack surface som kommer att gå upp ju mer som blir connected, ju fler människor som utnyttjar det här, desto mer attackyta finns det. Logiskt.
Däremot har vi en shortage på personal som faktiskt kan hantera hot och förstå vad de tittar på och utbilda det i teknik, processer och så vidare för att kunna hantera cyberhot. Och det kommer bara öka med tanke på de andra marknadsdelarna. Och sen så har vi en kostnadsökning så vi spenderar mer pengar på cybersecurity. Vad är då utmaningen? Jo, om vi försöker lösa det här genom att kasta mer människor på problemet så har vi en stor utmaning. Egentligen tre huvudanledningar. Det ena är datan. Ju mer information vi har generellt sett är vi människor, även om vi inte vill erkänna det, är ganska dåliga på att hantera stora mängder data. Och bli inkastad i en SOC, även om många som jobbar i en SOC, kan vara tämligen överrumplande. För det finns väldigt mycket information man kan titta på och begränsat med tid att titta på den informationen också. Man måste kunna svara väldigt snabbt. Så det finns ett antal kända attacker där all data fanns där för att upptäcka den. Men man gjorde inte det på grund av den mänskliga faktorn. Så det är ett stort problem. Det andra är tidsbegränsningen. Att man väldigt sällan är proaktiv i sin IT, utan man är oftast reaktiv och försöker göra firefighting där. En tredje är att, som vi pratade om, att det finns för lite personal helt enkelt som kan hantera de här typen av hot och incidenter och göra det på ett bra sätt. Så om vi tittar på en typ av maturity-modell där vi har ett antal steg som vi vill gå igenom som organisationer. Vi vill utveckla så vi kan höja vår säkerhetsnivå. Vi vill kunna svara bättre mot hot. Vi vill kunna vara proaktiva istället för reaktiva. Så någon sorts av oss som IT-säkerhetsleverantörer har målats upp någon typ av helig graal där man ska komma till, där man kan svara på attacker, man ska kunna vara agil och vara resilient till attacker. Man börjar någonstans med att ha en mängd olika verktyg och en mängd olika lösningar för att sedan jobba sig upp till ett mer dynamiskt försvar där man har integrationer och man pratar med olika lösningar med varandra tills till slut med då man har någon typ av detect and respond. Så vi tittar på säkerhetskapacitet till x-axeln och sofistikationen på hot på y-axeln så vill du kunna svara mot alla typer av attacker helt enkelt. Och vi som IT-säkerhetsmarknad har drivit den här, det är inte en fråga om utan det är en fråga om när du blir drabbad och att du ska kunna svara så fort som möjligt på det här. Lite av utmaningen med det här är att de allra flesta organisationer är någonstans här i mitten. De inte riktigt har den här kapaciteten, varken i verktyg eller processer eller människor. Och med tanke på den här utvecklingen med hotbilden, igen då, mycket assets som finns där ute, så är våran syn från Silence att det räcker inte att vara här. Vi har inte tillräckligt mycket människokraft för att kunna hantera det här problemet långsiktigt. Och att försöka då igen slänga människokapital på det här kommer vara en förlorande fight, utan vad du behöver göra är att investera i AI-lösningar som kan vara predictive. Vi har sett hur predictive lösningar i allt från de exempel jag visar till high frequency trading och så vidare kan vara predictive i sin form. Så varför inte mot hot? Och kunna stoppa de här hoten innan de uppkommer. Och kunna förutspå hot innan de får exekvera. En fantastisk quote från Henry Ford. Utvecklade bilen. If I had asked people what they wanted, they would have said faster horses. Lite grann det vi står inför. Att tittar vi ändå på marknaden och vart mycket av diskussionerna hamnar så har det varit att vi ska investera mer i patchning. Vi ska få ut verktyg för att kunna analys, detect and respond. Men igen, då fokuserar man på en manual respond. Och det här är en modell som kallas Ninebox av våran CISO Malcolm Harkins. Han var tidigare CISO på Intel i en år. Och den här pratar till är vad du som företag investerar i, vilken typ av avkastning du får och vilken typ av skydd du letar efter. För igen, väldigt få organisationer har kapaciteten, möjligheten och en framtidssäkring i att gå mot manual response. Ett annat sätt att se på det, om vi ser utvecklingen av IT-säkerhet som tidsaxel, så har vi sett att den var relativt linjär. Man har lagt till mer olika skydd, lager på lagerprincipen, och sen då fått människor att hantera och managera den här lösningen. Utvecklingen hos
den elaka sidan så att säga har tagit nytta av teknikutvecklingen och vi ser de här typerna av attackerna idag, så utnyttjar man distributionssätt och metoder som gör att den här linjära evolutionen inte hänger med. Några av de exemplen står där uppe. Så vad vi på Silence gör istället och vad vi tror och ser andra företag applicera är just AI för att komma tillbaka till en fördel i tid. Och vad menar vi med det här? Jo, om vi kan på något sätt göra prediction på de här hoten innan de får ske, så har vi plötsligt inte en time gap som är i vår, eller till vår nackdel, utan snarare till vår fördel. Så i det fallet vi har gjort det. Det här är några exempel på kända kampanjer över de senaste 2 åren. Vi ger ett smakprov av vad vi på Silence gör runt AI. Så du har några kända exempel där som WannaCry. Det är antal månader innan den här attacken kom ut in the wild som vi hade en modell som kunde göra prediction. Som kunde förutspå att det här var skadlig kod och stoppa den innan den får exekvera. Så i det fallet av WannaCry 20 månader innan, det vill säga oktober 2015, så hade vi tränat en AI för att förstå att det här är skadlig kod. Så det kommer vi, och vi tror vi kommer se mycket mer av den här typen av lösningar som igen tar hoten innan de får exekvera eller innan de får komma in i era miljöer. Så vad ger det av för nytta? Den första är komma förbi det här med patient zero. Vi som marknad igen, IT-säkerhetsleverantörer, har jobbat med offerlammet. Någon har blivit drabbad, vi har tagit det samplet, vi har skickat in det för analys och vi har pushat ut en uppdatering till våra lösningar. Istället då AI kan ta den här, vi kan träna den på i vårt fall feature set i form av attacken och säga om den här är lik den här attacken, vi kan gruppera den med ett ransomware till exempel och stoppa den innan den får ske. Man kan bli av med signaturer. Signaturer är ett dött lopp så att säga. Den är alltid reaktivt. Du måste alltid vänta på den här första patient zero för att få ut en signatur. Jag tror de flesta är ganska trötta på signaturuppdateringar. Konstant behöver uppdatera sitt skydd för att kunna stoppa attacker. Den tredje är runt connectivity. Att ständigt vara uppkopplad. Du kan bygga lokala matematiska modeller som kan göra den här förutspåelsen. Nu har vi gjort det för execution. Men konceptet av AI kan appliceras naturligtvis på andra ämnesområden också. Och det fjärde, att minska den mänskliga påverkningen eller snarare dependency att ha den här typen av kapacitet. Så jag avslutar med den här. An ounce of prevention is worth a pound of cure. Dit tror vi marknaden kommer gå. Dit ser vi marknaden gå med AI-modeller. Och jag tror att som organisation är det värt att titta in i vad AI kan göra för er. Frågor, funderingar, kommentarer, synpunkter? Någon som vill ställa en fråga? Ja, vi har en fråga. Fantastiskt. Ja. Så lätt att göra någon glad här. Ja, verkligen. Korrekt. Korrekt. Precis, så att utan att gå för djupt in i detaljerna så vad vi har gjort är tränat. Får jag be dig upprepa frågan? Jag hörde det faktiskt inte riktigt, så jag får be att du upprepar den för webb-tv-tittarna sen. Tack. Absolut. Så frågan var, tolkar det rätt som att ni hade en modell som kunde förutspå WannaCry 20 månader innan den skedde? Och hur i så fall det går till? Mm. Så vad Silence har gjort är att träna ett djupt neuralt nätverk med input som bra och dålig kod i form av skadlig och icke-skadlig. Hämta ut features ur de här filerna för att sen gruppera dem i det här djupa neurala nätverket för att kunna göra bedömningen huruvida features i det här filsätten påminner om till exempel då ransomware. Så i WannaCry-fallet, den här exploiten som Shadowbroker exploit visste vi naturligtvis inte om, men filstrukturen, DNA av filen var fortfarande ransomware så vi kunde gruppera den och blocka den innan den fick exekvera. Så jag hade en typ av statisk analys. Är du nöjd med svaret? Ja, när du har följdfrågor på det eller nya frågor? Jättebra fråga. Frågan var hur många false positives
Jag tror att det finns ett antal olika sätt att svara på frågan, för att modellen som vi har byggt spelar ingen roll om det är bra eller dålig kod som vi analyserar. Det finns allt från bra till väldigt, väldigt skadlig, och så finns det en gråzon däremellan. En gråzonsfil eller applikation kan vara adminverktyg eller hackingverktyg eller adware eller toolbars. Det kan vara så att du faktiskt vill ha det här toolbaret körande och så vidare. Så jag tror där som diskussionen kommer är, vad blockar ni någonstans där det blir en legitim applikation som organisationen vill använda? Och där är den otroligt träffsäker med tanke på de iterationer vi har tränat, så att den kan bedöma huruvida någonting är bra i form av att man vill använda det och i form av att det är dåligt. Du vill ha visibilitet över de verktyg som du faktiskt har körandes i organisationen. Så till exempel Mimikatz eller PSXSEC eller sådana adminverktyg eller hackingverktyg kan vara väldigt användbara på vissa maskiner, men du vill ha visibilitet över var någonstans som körs och kan göra den bedömningen själv. Hur ser du på maktbalansen mellan good guys och bad guys? Alltså, givet där vi är idag, är det den ena eller den andra sidan som har bäst utveckling? Konstant katt och råtta lek. Mm. Jag tycker att den här utvecklingen med AI och framförallt hur djupa neurala nätverk har utvecklats på sista tiden har gett oss den här möjligheten att göra prediction på hot innan de får ske, vilket är en stor framgång jämfört med. Så du tycker att den snarare spelar de goda intressena i handen än... Just nu så är det så, men som allt annat så går det i vågor. Mm. Och vad skulle du vilja se nu för att du skulle få en ännu större tro på att man kan kväsa den dåliga sidan, så att säga? Finns det någonting, något politiskt beslut eller någon ny... Ja, men det vi ser generellt tjänst eller så vidare. Ja, men det vi ser generellt som marknad är att IT-säkerhetsleverantörer börjar samarbeta mer, som jag tror är kritiskt för att kunna behålla rätt vikt vid rätt saker, så att säga. Men det är ett väldigt bra svar, eftersom det är därför vi är här idag, tror jag, lite igen också. Mm. Okej, stort tack. Tack för det. Tack.